Ma è tutto peso, come tu. No! Ma è tutto peso, ma è tutto peso, ma è tutto peso, ma è tutto peso, ma Kan vi lige prøve lidt tilbage, hvor vi skulle gå? Hvad hedder det? Hvad hedder det, pisse i dag? Hvad er selvmission? Hvad er det? Hvad er det? Kan vi lige så? Привет, Флаша. Как дела? Топы у меня. Мои деньги, я могу сказать. Il y a un autre. Oh, c'est là. Il y a un autre. Il y a Hans sister. Hans sister står her. Hans sister står her. Er det rett? Es más que... Del lobo, ¿no? Hansel, Hansel. Vamos ver, vamos a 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 ver,
Puta, fala! Ó, ficou, né? Não quer. Okay. É nóis. Você não ficou. Ele falou de porta. Forte, tio. Ei! Aiuto! Sì che pronto. Vado a guardare come io, andiamo a razzo. Fanno, no. No. Cosa mi dai? No. Squagli, se non lo so. Hundar. Det ska inte bli rejält. Så här bara. Ja. Tennis. Medan jag bjöd in dig i ett party som var jävligt. Vad är det nu då? Sök då! Fuck upp allting. Fuck upp sig. Ring. Fuck upp sig. Kom och stäng av den skiten bara. Stängs av den. Idioten också. Undrar jag kvar här. Stannade jag kvar här. Tänkte jag gå kvar här. Jävla fucking idioten här och jävlas. Kvart jag gå kvar här. Större människa. Han har för mycket att göra förut. Jag tog bort han som vän förut, så blev han helt tokig. Okay. Han kunde inte acceptera att jag tog bort honom. Tydligen.
Och han jävlas med hur mycket människor blockar överallt. Blockar han precis överallt. Skriva sig om det. Han låtsas vara med en tjejkompis här om det. Datorjävel! Såklart, du fuckar upp dig. Det är sådans fan, jävla satans det är! Sitt jävlas. Sådans jävla fitta det är. Hör du det? Skitdator är jag! Fittdator. Vi kan släppa hur han fan har öppnat en fissebund. Han, om han är här så inte vara här. Fan, jag var i fred. Vad fan gjorde du? Vad fitt haters. Inte låta mig vara i fred. Fitt haters. Inte låta mig vara i fred. Så här. Sjuk i huvudet. Wow! Nice. Vad händer nu då? Va? Stäng ner den här familjen. Stäng av fan. Dumma jävlar. Stäng av skit. Fan, jag fick det. Fan. Vad fan sa du? Raid. Vad händer nu då? Bro, camp raid, vad händer nu då? Ser det ut? Din camp raidar.
そうだよねえ、バディーテ、ソーリー、俺キャンプなんすよ。行ったんですキャンプ。誰？誰の？誰の？ディフェンドルーズ。誰の？誰の？誰の？どうしてそれ何です？何です？クッキャラ、セッションビール。レバルドロフ。誰でしょう、誰でしょう。Stop it. Stop it. Look up. Look up. Yeah.
Jaha. Ja, jag var stulen. Ja, jag är Sture. Ja, jag gjorde det. Jag gjorde det. Jag gjorde gratis hatt. Gratis hatt, gratis hatt. Har jag något annat? Hämnas! Då. Hämna. Vissla på den. Vissla hårt.
T'as longtemps, tout le même mal. Fils de tort, tout le monde commun. Fils de tort, tout le monde. Oh, fils, on sort. On sort un. Score, Herbert. Foutre-moi. Foutre-moi, Herbert. Vildsvins borta. Vad fan skjuter du då? Jo, det är utan. Och så skjuter du. Han har skjutit. Han som är parret. Bort från partiet. Hej då, stick jag då. Du är välkomna ner. Sköt i oss. Tack. Hej då, lock för dig. Jag märker det. Bort från dig. Annars. Han ger oss. Han ger oss. Ja. Kliar han sig idag? Sköt mig först. Hämnas. Hämnas. Jag hämnas! Oj! Finns på mig! Malingar. Rida malingar. Ja, ta fram. Nej, det är fjorda! Borta. Nej. Vad har du kliat alltså? Jag vet inte om jag får på jävla snart! Datorjävel och krångla!
오늘 보면 해야 돼. 오늘 해가 오늘 보면 해야 돼. 목탑받 때문에 到处都破，他到处压着都破，压到好，飞到处，飞到处压着死。 飞到处都破。 要好的一起上来，谁的？啊，所以，flip，flip，flip，就压不了，你哪样？
falando. Ela se anda. Fica vendo, sorte ela. Fica vendo, certo, que ela fala que o snap faz ela. Fica vendo, mano. Oh, tanto, galera. Top, vem, Fakat yok yok yok. Laga bir pasım var. Laga pasım var. Dur. Sen buraya. Grupper har jag.
you have. Se no me pasa, dice ya que me quiero. Fin. Är det roligt? Och fin.
Michel. Ils sont fines. Est. Bus est. Est bus. Wie heißt bus? Bus. Bus. Out, genau. Die Mist. Jag ska bara gå på toa. Ja.